Och norr. Hej! Hej! Snart är det 1 december, då börjar julrushen, inte bara det utan även julångesten. Men mest av allt så rusar ju ändå faktiskt pengarna iväg. Och vad gör vi åt det? Jo, vi ber er om ett hett tips. Mm. Vi ber er nämligen att ge oss tips på hur man lyckas köpa julklapp till mamma, pappa, 3 syskon och guldfiskar för under 7,50 totalt. Kan du dessutom ge rim på en av klapparna, då får du extra bonus på priset. Ja, då kan du alltså vinna ett pris. Vi har ger alltså en tävling. Ring 020 767 000 om du vet hur man fixar alla de här klapparna under 7,50 då. Så får du med att tävla och så gärna ett rim till på köpet. På lördag är det den internationella AIDS-dagen. I Cosmopol idag så ska det handla om AIDS och HIV. Vi har gäster med oss i studion som berättar om det att leva med HIV. Och 17.30 får ni se ett tv-drama som är byggt på verkligheten. Filmen handlar om Marie som reser till London en sommar när hon är 17 år. Där blir hon förälskad. Men förhållandet med hennes pojkvän slutar inte så lyckligt. Vi visar dessutom glimtar den nya aktuella biofilmen Long Time Companion som har biopremiär imorgon. Den handlar om kärlek och AIDS. Och idag fortsätter också kärleksintrigen och problemen i Degrassi. Och Degrassi-scenen är 16.30. Vi ska börja med en önskevideo från Lena i Svensk Davik. Hon önskar sig John Bon Jovi Miracle, för hon är så olyckligt kär. Hoppas du blir gladare nu.